Ja, är det skärmigt om det ser lite sån här ut? Nej. Nej, skärmigt. Spärmigt. Skärmigt, alltså charming. Ja, det är väldigt charming. Är spärmigt charming? Skärmig. Charming, charmerande och spärmig. Nej, spärmig är ju något helt annat. Ja. Okej, okay, OBO... R. OBO R. Ja. Här. Ja. Ah. Ja, vi måste göra den här lite som tjockare. OBO RA. Mm. S. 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 Plus. Ja. Finner du nå? Ja, jeg finner en slang. Ja, wow. En kabel! Ja, du flink. Se her, en kres. Kutter, fast foam, grill cleaner. Ja. Hitta is i en container. Vi är nu i en slumby. Okay.
Hva er det du skal hatt for noe? Jeg redd for politibjørnen skal komme. I uttrykket. Upp I lommen sån ut I fickan. Nej, jag vet inte. Han har inte Skikkelig dårlig kamera.
Eller noblet där, som Panter Tanters byggt aktier, vilket är 40 år sedan. Ja, exakt.